finalen är Chamonon och i 73 kilo eller minus 73 kilo. Och det är Johan Paul Kristiansen ur Sunda Jotofälla som är i Kvidarigi. Och Gunnar Magnusson ur Havna Jotofälla ur Blåarigi och hittast. Domare Andreas Homberg med Jan Günther och Magnus Paul Glerfors är sjudomare. Ja, Hetsberg Ekvan och Gunnar. Vad är det för män som börjar till? Ja, det är jag kan på att han öliga rutinerad var. Och Gunnar han är tränare 5 år. Och han det ska näck till för han vinner men han är väl visst att han är röda farligare. Han kan kasta en kvön. För till Copenhagen Open nu. Och han syftar ju en så skvärt. Och ja. Så det ska nog lite till Arne faktiskt jag kan bara lösna. Så ja. Det är så Gunnar i Lavon och jag kan Paul favoriten i Kviton. Ja, det hoppas kanske om att få bättre grepp på det nu. Ja. Jag kan prata öliga väl att börja som grepp och att göra fejingar och göra så att det är näck avstånd i mitten där och så tar hinka mot någon så gör han att det kastar. Ja, han rönde att kasta han och Pomsen fick ordentliga fötter han kanske svär. Ja, så kött han för Gunnar att gänga mot någon tar han göra där. Så vill Gunnar färden. Ja, han gör det öliga knappliga. Ja. Så vi ser Gunnar för kommentat på 8 att gänga mot någon som är inte så är han går en chans att kasta. Jag kan på att annars då jag kan på öliga väl bättre som grepp och styra motståndaren någon och ta ser man och ner. Ja, så rör han att vi på innan. Ja, jag kan på att se ut till här var neckbett tamar allt tyst någon men Gunnar har ju kört några foiler. Ja, så det är om han kommer så att han kan skapa det inte med var. Nämligen. Jag kan Paul have runt så vi en 2 kasten här till Teos inte ordentligt ettnas telefoner. Ja, och Gunnar har finns en passivitet avväring. Ja. Och där kan man ganska förvänta för att träna nu just nu. Ja, det tror jag att han inte han löper inte men så långt så jag kan prata lite bra 8 av vissa till alltså hvis det färra 9 och det stäcker så är det inte säga men hvis det är stanta och jag kan prata lite bra och jag kunde inte lite bra. Ta ja. Så vann Egan Paul Kristiansen. Ja, han kommer ju när goda kombination här på den här. Han har fått berg på inne. Ja, och han fick Gunnar Magsen nyra ryggen till mest till att Egan Paul Kristiansen är förmästare i. Jag är allvarligt framdrift i första Joto. Alltså det här var en knäsand och en ungdomsmän nu. Jag följer mig, jag vill gärna vara vid för att jag ser att hjälpa tajmen att komma fram och så kör han just nu. Det är jag som börjar en show om det lösna vinner först. Och så ställer han nästan alltid upp. Så, men jag är glad för att vi ska igång till Jot nu. Där finns en fantastisk danska landslagsvänner som gör ett kämpearbete. Silver Gunnar Magnusson, Havna Jotofälla. Gott och Färjamästare 2019, Johan Paul Kristiansen, Sunda Jotofälla.